Hej allihopa! Välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt på görfifototips.se. Det här är den andra delen av två i en serie där jag editerar ett barnporträtt på en pojke i Njombe i Tanzania som jag besökte i november förra året. I den första delen går jag igenom hur jag editerar bilden i Lightroom. Har du inte sett del 1 så rekommenderar jag att du tittar på den först eftersom du då får hela flödet klart för dig. Det här är den färdiga bilden i Lightroom. Och här ska vi se om jag gör sådär. Och här är originalet till vänster. Som bilden såg ut direkt från kameran. Som ni ser så har ju bilden ändrats en hel del. Och ofta är det så jag jobbar. Det vill säga att de största förändringarna på bild görs i Lightroom. Och finjusteringar och alltså mer avancerade förändringar görs generellt sett i Photoshop. I detta avsnitt, del nummer 2, kommer jag att fortsätta jobba med bilden i Photoshop. Bland annat kommer jag att jobba med att skala om vissa delar av bilden för att justera kompositionen. Jag nämnde i del 1 att jag inte tycker om att ansiktet är placerat precis mitt i bilden. Jag kommer också att göra andra mindre ändringar på ansiktet och på bakgrund. Så att, låt oss börja. Som sagt, bilden är nu färdig i Lightroom och ska över till Photoshop. Hur gör jag då? Jo, jag högerklickar och väljer export. Export. Jag har en export preset som jag kallar för master. Den har vi där. Den finns faktiskt för nedladdning på görfifototips.se eftersom jag använt den i en tidigare video. Vad den gör är att den skapar en PSD-fil i färgrymden Profoto RGB. Filen läggs till katalogen och läggs till i stacken under råbilden. Jag ger också bilden ett namn, vad som helst i det här fallet. Filnamnet innehåller ordet master, som ni ser där. Och det är faktiskt viktigt. I mitt sätt att arbeta så gör det här att det är enkelt för mig att till exempel filtrera ut alla mina masterbilder i Lightroom. När jag sedan klickar export så öppnas bilden i Photoshop. Föga förvånad. Nu har jag redan gjort allt det här så att jag trycker faktiskt cancel. Så låt oss gå över till Photoshop och titta hur bilden ser ut. Där är det. Vad ska vi nu göra? Jo, det första jag i princip alltid gör när jag har öppnat en bild i Photoshop är att köra min action som jag kallar för Add Initial Layers. Den finns också för nedladdning på görfifototips.se. Och vad den gör är att den skapar två nya lager. Ett nivålager med syfte att sätta svart och vit punkt. Samt ett kurvlager för att finjustera kontrasten globalt. Jag känner att i Lightroom är det inte alltid helt lätt att få rätt kontrast. Och med globalt menas alltså att hela bilden påverkas. Då går vi in under, gör den lite mindre. Går vi in under Actions, Add Initial Layers. Jag trycker Play. Ni ser att den skapar också en kopia av bakgrundslagret. Lite som backup. Okej, med det på plats, vad är då nästa steg? Jo, kompositionen. Jag vill placera huvudet lite mer ut mot en av kanterna. Gärna så att ögat till höger, det vill säga det ögat här, ligger ungefär en tredjedel in i bilden från höger kant räknat. Min plan är att bredda bilden till vänster. Och varför just till vänster kan man undra. Jo, hans ansikte är en aning lite vänd åt det hållet. Så att bredda till vänster skapar då en mer harmonisk komposition helt enkelt. Hur gör vi nu detta? Jo, jag markerar mitt lager background copy. Jag trycker M på tangentbordet. Då får jag det Rectangular Marquee Tool, som den heter på engelska. Rektangulärt markeringsverktyg kan man kanske översätta till.
Och jag drar över den ytan som jag vill bredda. Så jag markerar dit någonstans. Så att hela ytan, så hela bakgrunden till vänster om den här lilla killen markeras. När jag gjorde en markering trycker jag Command eller Control J för att kopiera markeringen till ett eget lager. Och det gör jag där. Och där ser ni, nu har jag ett nytt lager. Oops, inte dubbelklicka. Ett nytt lager med enbart den markeringen. Nästa steg är att bredda min canvas. Jag går in under Image och väljer Canvas Size. Alltså själva ytan, arbetsytan i Photoshop. Väljer att bredda den från vänster. Markera den här rutan så får jag ytan till vänster att påverkas. Jag väljer 30% ungefär. Och vi kan ta en... Ja, det har egentligen betydelse. Och trycker OK. Sådär. Jag markerar det nya lagret. Som jag redan har markerat i det här fallet. Och trycker Command eller Control plus T. Gör jag det så får jag ändå möjlighet att omforma lagret. Och jag drar helt enkelt ut det lite till vänster. Och trycker Enter när jag tycker att jag är klar. Nu ser ni att ansiktet också förvrängs här. Men det är ingenting att oroa sig för. Någonstans där. Det är nog bra. Då har vi väl höger öga någonstans en tredjedel in i bilden. Från höger kant räknat. Och jag trycker igen. Nu ser ni själva att det här är inte riktigt färdigt. Det här är ingen bättre bild. Än så länge den är klart sämre. Med ansiktet som är så förvrängt. Första jag gör faktiskt är att ta bort den svarta ytan. Då går jag upp till Image och väljer Trim. Och markerar Top Left Pixel Color. Det vill säga den ytan, den färgen som är uppe till vänster är den som kommer att raderas. Jag trycker OK. Och där försvann den. Bra! Hur ska vi nu lösa ansiktet? Jo, markera lagret. Lägger till en lagermask. Och den är helt vit, det vill säga vi ser hela förändringen. Här nere till vänster har jag satt det jag ska måla med svart färg, vilket är precis det jag vill. Jag trycker B för att få penselverktyget. Förstorar upp den lite grann. Jag kan också visa att jag har... Ja, jag vill ha 0% hardness. Och en opacitet på 100% i det här fallet. Och så målar vi med svart. Det vill säga... Där jag målar kommer jag att radera den förvrängning eller den förskjutning jag gjorde på lagret. Sådär. Då är bilden återställd. Jag missade ett. Jag säger att jag missade ett område här. Sen vi har en liten kant där. Målar jag med vitt igen för att få ordning på det. Sådär. Det var den gamla bildytan jag såg där. Det här var egentligen bara för att visa hur man gör. Men jag har ju precis som en riktig tv-kock så jag har redan förberett. Och färdigställt bilden. Och i den bilden har jag även gjort en justering till. På exakt samma sätt uppe i det högra hörnet. Den här ytan. Där jag kände att den här vita ytan här var lite för stor. Och den liksom, det ser ut lite grann som en böld. Som växer ut från håret här. Jag överdriver en aning, jag vet det. Men den stör mig lite grann. Så det har jag också fixat i den färdiga bilden. Så låt oss gå över till den. Där har vi den. Och här ser ni, den här ytan är betydligt mindre. Vi vill byta tillbaka dit. Här är den stor, här är den lite mindre. Så, vad har jag mer gjort? Jo... Min action Add Initial Layer så skapade ju två lager. Det ena var för att sätta ett nivålager för att sätta svart och vitpunkt som jag beskrev. Jag gjorde inga förändringar på den här bilden. Jag lät svart och vitpunkt vara. Eftersom jag har en riktig svarta och en riktig, så att säga, riktigt vita områden i bilden. Så jag är nöjd med det. Däremot lade jag till ett kurvlager med en aningshögre kontrast. Där ser ni den. Efter, före,
efter, före, efter. Och det ger en lite mer stunds i bilden, vilket är bra. Sen, den här. Nu ska jag egentligen ha namngett den, så jag skriver här. Brighton Face. Med stora bokstäver. Jag skapade ett kullager som ljusar upp lite grann ytan. Drar ner lite grann och så målade jag in den förändringen i ansiktet. Där har vi före, efter, före, efter. Och tittar vi på masken så ser den ut så där. Jag har målat med låg opacitet, normalt sett 10-20%, ibland 30%. Och så att säga adderat förändringen genom att förnya penseldragen, dra med penseln ett stort antal gånger istället för att gå med 100% på en gång. Och precis likadant har jag gjort i det här, det översta laget, som jag ska döpa till Brighton Boke, kanske. Och vad det gör är egentligen var att jag tittar på den, så ser den nästan likadan ut som laget under. Vad jag har gjort är att jag har ljusat upp de vita delarna av bakgrunden ytterligare lite grann för att öka kontrasten i bakgrunden. Och där har ni den effekten. Bra! Det var allt. Här är den färdiga bilden. Vi går tillbaka till Lightroom. Och så ska vi titta på alla tre versionerna här. Där har vi dem. Så gör vi sådär. Originalet, uppe till vänster, direkt ur kameran. En bild, en bra bild, lite tråkig, men för mig var det ganska tydligt att det här är, den har potential. Det finns någonting i den här som jag gillade. Lightroom-versionen, konverterat till svartvitt, ökar kontrast, ljusat upp vissa områden, ögonen bland annat. Också då den färdiga bilden i den Photoshop-redigerade bilden. Med en bättre komposition och lite högre kontrast. Det var det. Jag hoppas att det gav någonting. Och jag hoppas att för er som kanske inte redigerar era bilder, eller för er som inte fotograferar i RAW utan fortfarande i JPEG och så vidare, jag hoppas att i det här fallet att det är tydligt vilken enorm förändring man kan göra. Bara med ganska enkla medel. Det är ju väldigt sällan man måste in och så att säga förändra kompositionen i bilden. Och det är inte alla som tycker att det är okej. Men normalt sett så tar det inte lång tid att redigera en bild. Det var allt. Tack ska ni ha för att ni tittade. På återseende.